planting beacons here. Kom igen, When var är de? we find them, we can help the city. I'm already detecting a few. Tja, vad gör du? Okej, det kommer en. Jag ska läsa det. Nice. Oh shit. Woo! Yeah! Wow! Försöker döda de gubbarna. Vad är det? Nice! Men Akta då, akta! Vad fan är ditt problem? Okej. Jag var med. Vad gör du? Helt fel. Shit, vad de är. Headshot! Det var ingen headshot. Jaha, det var säkert. En breath. Vad gör du? Dog han? Att du döda? Jag vet inte. Alltså, Det kolla. är riktigt pistol. Ja. Oj då, jag tror jag råkade döda. Alltså, du får fan betala skadestånd. Fy